anyone else known of your idea here for Björn Arkén-koncernen. Och hjärtligt, hjärtligt välkomna som sagt. Min vision har alltid varit att höja statusen inom det här yrket. Och det är något som vi delar i företaget. 2004 startade vi Björn Arkén Academy, för vi hade svårt att rekrytera tillräckligt duktiga frisörer till våra företag. Idag så finns det över 100 privata frisörutbildningar, varav 14, endast 14 är godkända. De övriga utbildningarna får alltså inte tillgodoräkna sig den skoltid man har gått. 2500 frisörer utbildas varje år, 500 behövs. Det här är ett intressant statistik. 99% av våra elever går ut med riktigt, riktigt bra betyg, 98%. Nu mina damer och herrar, hands together, varsågod DJ, nu kör vi igång. Oh!
så har de på ambassadörer visade samma sak. Kommer de verkligen att kunna leverera? Men jag måste säga, jag är jätteimponerad. Jag tycker ni har gjort ett helt fantastiskt jobb. Ni har gjort ett jobb för många frisörer som jag har sett har varit i branschen i 30 år. Okay.